sisådär 150 meter nordöst om de stora högarna där jag står nu. Bakom mig ser vi en stor, ganska förhållandevis flat sak på ovansidan som sträcker sig ner här. Det är den så kallade södra Kungsgårdsplatån, en av två stora platåer som finns här ute i Gamla Uppsala. Och här har det legat relativt stora hus under järnåldern. Och det sista huset, det senaste huset, har vi ägnat en hel del tid åt de sista 10 åren att undersöka. En tidigare undersökning i början på 90-talet har vi kompletterat upp under årens lopp, senast här 2017. Så vi har fått en full bild av det sista huset här uppe. Men det var först på 1920-talet som man kunde konstatera att den här var en terrass, det vill säga att det var en konstgjord sak och inte en naturlig del av åsen eller någonting annat. Och det skedde genom borrningar, att man borrade i den här terrassen. Och då så såg man att det rörde sig om konstgjorda terrasser här egentligen då. De är alltså uppbyggda av lera som har släpats hit. Och vi tror att det finns ungefär 3 hussekvenser i den här terrassen. Men den yngsta, den sista som vi har framförallt lagt tid på här nu, är den byggnaden har varit ungefär 50 meter lång och ungefär 12 meter bred på mitten. Den har en bågformade väggar så att den är smalare vid gavlarna och bredare på mitten. Det har funnits 4 ingångar på den, 2 i söder och 2 i norr, står mitt emot varann. Och mellan dem kan man säga att det finns ett stort utrymme som en stor sal. Bara den salen i sin tur har en inre kvadratmeteryta på en sådär en 250 kvadratmeter. Och det är ju ett relativt stort hus idag. Hela huset är på mer än 500 kvadratmeter. Det här huset började byggas någon gång i slutet på 500-talet, det vill säga 1500 år sedan. Vi har C14-dateringar, flera serier av det, och vi tror att huset står fram till mitten eller andra halvan av 700-talet. Och det har naturligtvis förändrats en del under tiden. Det har varit ett mycket stort hus för sin tid. Och för att kunna få någon slags jämförelse med det så har nog takhöjden på det varit lika stor som Gamla Uppsala kyrka, det vill säga uppåt en 9-10 meter. Det tyder de inre takbärande stolparna som bär de kraftiga konstruktionen. De är alltså 50-60 cm i diameter som står, och den väggkonstruktionen som också har bärning i sig. I det här huset då så hittar vi egentligen inte jättemycket föremål och saker som talar om vad huset har använts till. Det är som att det är utrensat och städat på sätt och vis. Men en del saker finns det. Och det är framförallt byggnadsdetaljer i form av spiraler och beslag av järn som har förmodligen suttit på väggar, sannolikt rätt mycket på dörrar. Och en del gångjärn och annat som har hört till de här dörrarna. Det verkar som att själva portarna och dörrarna är synnerligen viktiga på den här. Det talas till exempel i den fornanglosaxiska dikten Beowulf om att hallen är bunden av järn. Och då skulle man kunna säga att den här delvis är. Den har alltså en massa järn i sig som är bundet. Och det är också så då att när man har övergivit den här byggnaden så har man alltså lagt tillbaka järnet i marken. Det är som att det inte får tas härifrån. Man har begravt järnet. Så våran tes här det är att man har bränt ner den här byggnaden avsiktligt. Rivit bort allt virke, tagit rätt på det som man kan ta rätt på och vill ta rätt på. Och i de här stora stolparna som har stått mitt inne i huset, där har man proppat ner de här järnsakerna, järnföremålen, mycket noga. Och allra överst så har man lagt en liten stenpackning, och där har man också lagt en hel del lämningar av djur. De 4 vanligaste djuren då, häst, gris, ko och får. Så att man alltså omskapat egentligen den här platsen till en form av kultplats efteråt att man har bränt ner det här huset. Vi har väl inte sett den typen av ska säga, företeelse förut någon gång när det gäller hus och så vidare. Men här har man betett sig ungefär som att man har begravt hela huset. Hela huset har blivit en grav egentligen då. Det finns också minst 2
tror vi, tidigare hus på den här platån. Och då kan man säga att man har fyllt upp lera, kanske en meter först, byggt det första huset. Och sen, detta hus har också brunnit. Vi har bara ett par titthål ner i de nivåerna och det ligger ungefär kanske 1,20-1,30 meter under den nivå som vi ser här då. Sen har man fyllt på ytterligare ett lager med lera, kanske en halv meter, 70-80 centimeter, byggt ett hus. Där har vi inga brandspår av egentligen nu. Och sen så finns den sista uppfyllningen för det sista huset då. Som sagt var, verkar ha brunnit ner någon gång mitten av 700-talet, slutet av 700-talet. Då kan man ju undra, är det slut med saken här ute då? Är det överges den här platsen? Nej, det tror vi inte. Vi har varit inne i kyrkan, under kyrkolvet och tittat. I 1920-talet så gjorde man en arkeologisk undersökning inuti kyrkan. Och de där schakten står fortfarande delvis öppna så man kan gå ner och titta på hur stratigrafi och lagerhorisonter ser ut. Och där har vi gått in och daterat vissa nivåer och sånt. Och det finns liknande lernivåer, terrasser där inne som passar hem i vikingatid. Och i så fall så är det platsen för kyrkan som är platsen för vad den vikingatida motsvarigheten till 600-700-tals saken som vi ser här då. Den södra Kungsgårdsplatån är då inte ensam på den här platsen, utan strax norr om den så finns då häpnadsväckande den norra Kungsgårdsplatån. Den har också varit fylld med byggnader, men inte alls av samma slag. Där finns det hantverksbyggnader. Bland annat under en viss tid då på 600-700-talet så var det en väldigt stor hantverksbyggnad där det försiggick flera olika sorters finhantverk. Man bland annat tillverkade smyckesgranater, man har haft järnframställning, också kanske pärlframställning, smide och diverse annat. Så det var någon slags multiverkstad på sätt och vis. Och där har vi dock betydligt mindre omfattning av undersökning. Det finns också betydligt senare delar, medeltida saker som har hänt här ute. Men bägge de här två terrasserna har alltså fungerat samtidigt. Och dessutom är ytorna runt omkring fyllda av lämningar som hör samman med de här bägge huskomplexen som finns här uppe. Har de här husen, brukar det frågas ibland, har de varit bosatta här kontinuerligt, året runt på de här platserna? Det vet vi inte om de har det. Mycket tyder väl på att de kanske inte har varit där, utan att man kommer hit vid speciella tillfällen, tar den här i anspråk, äter slut på visthusboden och fortsätter till nästa kungsgård. Så var ju mönstret senare under medeltid i Sverige, att man åt sig runt mellan kungsgårdarna egentligen. Så det är väl kanske ligger nära till hands. Men alltså de viktiga högtidliga tillfällen under året har säkert varit här, inte minst då de offerfester och så vidare som omtalas här, vilket vi har hittat då i övrigt väldigt lite spår av, kan man säga då. Vi har som sagt var inga spår av någon form av blotande av människor eller någonting annat. Det saknas än så länge här ute. Och vi vet ännu inte om vi har stött på den så kallade tempelbyggnaden överhuvudtaget. Om det här är tempelbyggnaden eller inte, det vet vi inte.